Det är nu dags för det som vi kallar det första vikmomentet. För att lättare hålla kontroll på din kedja kan du vira en bit ståltråd runt ena änden. Du kan också använda ett gem eller en större ring. Låt oss nu titta lite närmare på vikmomentet. Håll i det första parets ringar med din ståltrådsbit. Vik ut det tredje parets ringar, det som är längst fram, helt åt sidan som ligger bakom det andra parets ringar. Med hjälp av en bit ståltråd kan du nu sära det andra parets ringar och fånga upp det tredje parets ringar, de du vek åt sidan. Och där nu ståltråden satt ska du istället placera två nya ringar. Var noga med att du stänger ringarna ordentligt. En lite öppen ring, eller om den är lite sned i sidan, kan orsaka att den rivs lite eller fastnar i kläderna. Sätt den andra ringen parallellt bredvid den första ringen som du satte dit. Du är nu klar med det första vikmomentet och är redo att bygga vidare på din kedja.